Jag önskar er allihopa en riktigt god fortsättning på julen, och skulle vi inte höras före nyår eller så får jag väl säga gott nytt år också och god fortsättning även på det nya året. Men förhoppningsvis så blir det väl fler videos sådär, och kan med så kommer också då mitt lilla special jul nyårs intro ending här nu då, som blir lite extra långt om med lite sådana silvertrumpet som jag spelar här på Yamagenos då, så att jag har gjort lite specialer här nu då för att kunna göra en liten kul grej här nu då för liksom just nu när det är juletid och så här då, så mycket nöje med mitt nya intro ending sådär, så kommer en video på det då, så att jag bara lite bla bla bla. Ha det bäst allihopa, var är de med? Hej hej, vi är så här. Sluta med den där. Ha det bäst, var är de med? Tro på själva. Ja, hej allihopa, jag vill önska er alla en riktigt god fortsättning på juletiden. Och så småningom här om några dagar så blir det ju nyårsafton och sådär. Så att, och jag hoppas verkligen att ni alla har fått haft en behaglig tid där vid juletid och sådär. Jag vet ju att det finns ju en del som tycker att det kan vara jobbigt och drygt med jultid och sånt där. Och det är ju tråkigt. Jag har velat göra min julafton här hemma här då, privat då, när jag varit själv nu då, så trevligt som möjligt. Och jag var ju medverkande på församlingshemmet Brittgården igår då med pianospel där då. Jag la på YouTube då den spelade då den här Vår hälsade sköna morgonstund. Och den har jag spelat in tidigare också då, ifall man vill lyssna på den på julasmorgonen som har varit här då. Och sen spelade jag också, gjorde lite på ett bryt där då, när sen går jag över till årsutspringen. Så att jag kan se lite sådär fina belysningen som jag tänkt upp här och lite röda hjärtan sådär och de här kulorna. Jag nyss kollade på jag var på hjärtan, det var någon film om, en film jag kollade på som heter någonting med, jag vet inte om den heter Stulet hjärta eller vad sjutton den heter nu. På sånt här på Netflix. Men nu kollar på den här dokumentären om Mount Everest här då, så att när de ska bestiga berget där och så. Så att det är någonting på fel plats, fel tidpunkt och sånt där då. Så att jag ska ta och spela lite keyboard sen också, tänkte jag då. Så att kul och... Ja, jag tycker det är trevligt med lite julbelysning så här. Man kan tända upp så där då, så att... Jag hoppas verkligen att jag har en trevlig, nu är det då alltså 25 här nu då, juldagen, och klockan är snart 7:30 här då. Och jag har det bara lugnt här då liksom, och det är kallt ute. Det har varit tror jag 24-25 minusgrader här i natt då, så det har varit riktigt kallt alltså. Man känner att kylan, det är något alltså sådär när det är vinter och kallt, att kylan kan kännas lite grann in sådär och så att, men det är väl så med vintertiden och sådär. Men ja just det, Aftershock heter den där Mount Everest-filmen, alltså en dokumentär och så att det står så här på dokumentären: bergsbestiga och ha siktet inställt på Mount Everest och Langsaksdalen i Nepal när en naturkatastrof plötsligt lägger huvudstaden, kan man se med om nejd. Ja, det är en dokumentär för då, som jag har börjat på att kolla på där då. Så. Ja, men i alla fall så att som sagt,
Jag kan tänka mig då, det är ju jättekallt där de som bestiger berg och sådär, så att jag vet inte om temperaturer kanske bortåt till och med 40 minusgrader, kanske inte ovanligt där kanske när man kommer på höjden och sådär. Så att jag har sett sådana videofilmer på YouTube där de har haft typ, ja, de pratar om mellan 50 och 70 minusgrader och sådär och så. Så att då, det är riktigt kallt ju. Så att, men som sagt var, jag ska ta och greja med lite annat också då. Så att jag hoppas att, ja, jag önskar er en fortsatt trevlig tid och sådär nu då. Så att ta vara på jultiden och jag försöker göra så trevligt som möjligt och så att och jag har väl lagt lite gärna på min Facebook och sen blir den här nu videon då som finns nu då på YouTube just när jag sitter och pratar i klockan strax för 7:30 då, men nu när ni ser den så ligger den redan på YouTube då så att och men ha det bra allihopa och önskar en fortsatt trevlig juletid nu då 2022, 25 här då i december. Och sen om det blir så att det är det. Ja, jag hoppas att det blir någon fler video innan nyår och sådär. Det hoppas jag så att jag tänkte skulle göra lite gärna lugn musik på Yamagen och sådär. Så att och så att det. Som jag önskar. Så kan jag väl ändå önska gott nytt år och sådär. Så, men det är inte nyår ändå. Men man kan säga så ändå. Så att Så att jag hoppas att ha det bästa allihopa och vara rädda och tro på själva. Så ska jag avsluta med den här fina julljusstaken igen där. Så jag tycker så fint den går på batteri den där. Och de har lyst länge den där. Så att den bara lyser och lyser. Så att det var faktiskt vad två sådana där batterier kan hålla länge. Ha det bra allihopa. Hej hej.